Tjena! I dagens video så ska vi gå igenom de 3 stycken klassiska aktie- och fondkontona som du kan behöva välja mellan ifall det är så att du vill börja spara i aktier, fonder eller någonting annat. I den här videon så ska vi grundläggande gå igenom de 3 olika kontona och vad som skiljer dem. Och vilken som passar dig beroende på vad du vill investera i. Och om du inte vet vem jag är så heter jag Marcus Lindblad och det är jag som driver Spara Cash. Spara Cash är till för att hjälpa dig börja spara i aktier, fonder och mycket annat. Nu kör vi igång. Och du, glöm inte bort. Ge fan i den. När du börjar spara i aktier eller fonder till exempel så är det ju så att oftast så skapas det ett vanligt konto som kallas ett AF-konto eller ett aktie- eller fondkonto. Man kan också kalla det här för en värdepappersdepå eller aktiefonddepå. Kärt barn har många namn. Det är ju nämligen så att när du börjar spara dina pengar i aktier eller fonder så måste du lägga dem i ett konto. Alltså när du har ett konto på en bank, till exempel Avanza eller Swedbank eller Nordnet eller vad som, så måste du ha ett sånt här aktie- eller fondkonto för att kunna spara dina aktier eller fonder igenom. Beroende på vilket typ av konto som du väljer så får du betala en skatt på dina investeringar. Och beroende på vilket typ av sånt här konto så får du ju skatta på olika sätt då. Och när man öppnar ett konto hos en sån här nätmäklare eller banken eller så är det oftast ett vanligt aktiefondkonto som öppnas. Aktiefondkontot fungerar som så att du betalar 30% skatt på din vinst. Vilket betyder att om du investerar 10 000 kronor i en fond och de växer till 20 000 kronor så har du gjort 10 000 kronor i vinst. 30% utav de 10 000 kronorna i vinst måste du betala in i skatt. Och det här gör du året efter som du har sålt och gjort vinsten. Problemet med ett aktiefondkonto är att du får alltid skatta 30% på vinsten. Till exempel får du en utdelning av aktier, då är det 30% skatt på den vinsten med. Så det är en ganska hög skatt. Men en fördel med ett sånt här aktiefondkonto, ja, det är att du kan kvitta dina vinster mot dina förluster. Så vad är ett aktiefondkonto bra för? Jo, för dig som kanske är passiv, som inte orkar tänka på att betala skatt varje år, utan som vill bara investera, glömma bort dina pengar, låta dem ligga där och sen så när du väl säljer, då får du betala en skatt. Men nackdelen här med aktiefondkonto det är att ifall du investerar i aktier så måste du alltid deklarera varje köp. Så nackdelar med kontot, ja, det är en hög skatt och du måste alltid deklarera alla dina affärer. Så kommer vi in på de 2 andra kontona, vilket är ett investeringssparkonto och kapitalförsäkringen. Vi börjar med investeringssparkontot. Investeringssparkontot det är den nyaste typen av konto för dina investeringar. Den har inte funnits så länge, i ett par år drygt. Investeringssparkontot och kapitalförsäkringen, de har alltid samma skatt, men de funkar på 2 olika sätt. Investeringssparkontot är bara för dig som är privatperson. Men det som är så bra med investeringssparkontot är att du slipper hålla på och deklarera alla dina affärer. Du kan handla, köpa och sälja så mycket som möjligt. Hur mycket aktier och kryptovalutor och fonder, precis hur mycket du vill utan att du slipper deklarera någonting. Allting sköts helt automatiskt. Och du får även en väldigt låg skatt. Just nu så ligger skatten bara på 0,375% till exempel, vilket är väldigt lågt. På Spara Cash så har jag alltid en uppdaterad variant som du kan kolla in, en kalkylator där du kan räkna ut vad din skatt på investeringssparkontot blir. Men oftast så blir den ganska så låg. När vi har låga räntor i Sverige så har du oftast en väldigt låg skatt på investeringssparkontot. Och samma för kapitalförsäkringen. Investeringssparkontot är det som jag föredrar till alla som är långsiktiga. Ifall det är så att du sparar långsiktigt varje månad i minst 3 till 5 år framåt, ja, då är det bra att du väljer ett investeringssparkonto. Men nackdelar med ett investeringssparkonto det är att du kan inte kvitta dina vinster mot dina förluster. Utan gör du förlust, ja, då måste du ändå betala skatt. Det här gäller ju inte för ett aktiefondkonto utan där kan du ju då göra dig av med förlusterna ifall det är så att du har gjort förluster. Det kan du inte göra på ett investeringssparkonto eller på en kapitalförsäkring. Kapitalförsäkringen då? Okej, vad är grejen med det? Jo, till exempel jag som har ett företag, jag kan ha en kapitalförsäkring i mitt företag som mitt företag äger. Med ett investeringssparkonto så kan man inte det. Kapitalförsäkringen är en annan typ av produkt som är väldigt lik investeringssparkontot. Du har samma låga skatt, men även här så kan du heller inte kvitta dina vinster mot dina förluster. Kapitalförsäkringen är en annan, det är
typ samma konto som ett investeringssparkonto, men det skiljer sig i och med att du får betala skatten på kapitalförsäkringen varje kvartal. I investeringssparkontot så måste du betala skatten en gång per år i din deklaration. Men på kapitalförsäkringen så kommer den här skatten att dras varje kvartal ifrån ditt konto. Så du måste ha några kronor varje kvartal på din kapitalförsäkring som banken då drar skatten åt dig helt enkelt. Vad ska man då välja att spara i? Kanske du undrar. Jo, jag säger välj ett investeringssparkonto eller en kapitalförsäkring ifall det är så att du är långsiktig. Ifall det är så att du sparar kortsiktigt, då räcker det kanske med ett aktiefondkonto. Ifall du sparar i aktier och är väldigt aktiv, välj ett investeringssparkonto eller en kapitalförsäkring så slipper du deklarera de här affärerna. Ifall det är så att du sparar i fonder, kanske till exempel räntefonder, blandfonder på kort sikt, ja, kanske välja ett aktiefondkonto så att inte skatten på investeringssparkontot eller kapitalförsäkringen äter upp din avkastning. För att man får ju väldigt lite i avkastning på en räntefond och en blandfond idag. Men är det så att du investerar i aktiefonder och förväntar att generera ett par procent per år, välj investeringssparkontot eller kapitalförsäkringen. Ifall det är så att du vill ha en uppdaterad version på ifall du ska ha ett investeringssparkonto eller kapitalförsäkring så finns det alltid en uppdaterad guide på sparcash.se som jag lägger en länk till här nedanför. Så kolla in den ifall det är så att du ser den här videon ganska långt fram i framtiden från att jag spelar in den här. Ja, har du några frågor kring de här typer av kontona så skriv en kommentar här nedanför. Och tryck på like ifall du lär dig någonting med den här så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det gött! Tack, ciao!